Iya. Torna di 10 minuti sulla carrozza, più verso 3, più sulle strade, 30, uhagen 3, minus 50, uhagen 4, minus 70, 30, och vänster 3 som kniper, uhagen 4, höger 4 till vänster 5, till vänster höger 5, 40, och vänster 5 plus i kran 100, och vänster 5 damen, minus kniper 2, kniper 2, vänster 5 minus kniper 2, till höger 3, 70, och vänster 5 plus 60, och höger 3 dam, stålbyter, och höger 3 minus 30, och håll höger över kranen, 160. Och höger 5 minus över liten kran, öppnar 50. Och liten kran 20 och vänster 4, 50. Och kran 180. Och höger 4 över liten kran, smalt. Till vänster 5. Och liten kran 20. Och höger 4 minus 40. Och dubbelvarning höger 3 plus i. Vänster 2 minus. I höger 1 minus, till vänster 1, och höger 5, dubbelvarning vänster 5, nyper över lite bro, det är 50, och vänster 3 över lite kran, 30, och höger 4, till vänster 5, plus lång, och kort och höger 6 över kran 40, och vänster 5 över lite kran, 90, och chikan vänster 5, ingång höger, 60. Och höger 4 med kran 70. Och höger 5 nummer 4 med kran 60. Och mål 130. Ja, 208, 63. Stopp.